Visste du att man har hittat diamanter i svenska fjällen? Ja, det stämmer faktiskt. Låt oss ta det från början. Vår jord har inte alltid sett ut som den gör idag. Jorden är uppbyggd av kontinentplattor och oceanplattor, likt pusselbitar. Bitarna rör sig och för ungefär 300 miljoner år sedan befann sig Sverige vid ekvatorn. Det var väldigt varmt och Sverige låg under ett stort grunt hav där det växte koraller och andra organismer. Spår efter den här tiden kan man idag se på Gotland i raukar och fossil. Plattornas rörelse beror på cirkulationen av magma i jordens inre. Men plattorna rör sig inte helt friktionsfritt. Om plattorna krockar med varandra bildas stora bergskedjor. Idag krockar Indien med asiatiska plattan, vilket bildar bergskedjan Himalaya. Bergen där växer faktiskt fortfarande. Det har även hänt i Sverige, fast för väldigt länge sedan, när Sverige krockade med Nordamerika. Vår fjällkedja stod klar för cirka 400 miljoner år sedan. Berggrunden pressades samman och ett högt tryck inne i berget skapades. Och ett högt tryck är precis vad diamant behöver för att bildas. Om två plattor rör sig längs med varandra, som i Kalifornien, bildas det mycket jordbävningar i området. Om en platta istället åker under en annan platta, som i Japan, kan jordbävningar, tsunamis och vulkaner skapas. Så har det varit på vissa ställen i Sverige också, långt innan människan fanns. Jorden har ju funnits i 4,6 miljarder år och under den tiden har mycket förändrats. Det har varit jättevarmt och jättekallt. Nytt land och bergskedjor har bildats och nötts ned. Arter har dött ut och nya utvecklats. Människan har bara funnits i 200 000 år, alltså en bråkdel av jordens liv. Och ändå har vi hunnit påverka planeten otroligt mycket. Närmare i tid, för ungefär 20 000 år sedan, var vår senaste istid. Det är inte bara klimatet som förändras av en istid. Även landskapet förändras. Sverige trycktes ner flera hundra meter under dagens markyta. Och ända sedan isen försvann har Sverige rest sig i en så kallad landhöjning. Och gör det än idag. Den 3 kilometer tjocka isen nötte ner landet och byggde upp många av de former vi ser idag. Fjällkedjan har under lång tid blivit så djupt nednött av vatten, is och vind att de diamanter som tidigare låg gömda längst ner i berget kom upp till ytan. Är du intresserad av jorden och dess utveckling? Då erbjuder vi på Uppsala universitet ett av Sveriges bredaste utbud inom geovetenskap.